Min fråga är då, vill du öka tjänstehandeln inom EU? Om nej, varför inte? Om ja, hur bör det ske? Tack för det. Och den första att svara på denna fråga är Piratpartiet. Varsågod. Ja, jag vill gärna öka den, och speciellt på ett område, de tjänster som innefattas i den digitala inre marknaden. Idag så är det så att vi pratar om den digitala inre marknaden, men den finns inte. Företag som iTunes eller Spotify kan inte agera på den europeiska marknaden. De agerar på 28 olika nationella marknader. EU-kommissionen har redan lagt märke till det här problemet och kommer presentera ett nytt förslag till en helt ny upphovsrätt för Europa för att lösa bland annat det här problemet. Det är en jättestor chans. Dels så kan vi skapa en riktig digital inre marknad, men så finns det också chansen att rätta upp de övriga felen i upphovsrätten. Det är att vi har kriminaliserat hela ungdomsgenerationen. Det är faktiskt inte okej. Man kan inte stifta den typen av lagar. Så att vi ska legalisera fildelning, och chansen att göra det kommer att komma i nästa mandatperiod. Oklart vad kommissionen faktiskt kommer lägga för förslag. Det är mycket stor risk att de lägger ett förslag om sämre upphovsrätt, hårdare fildelarjakt och så vidare. Men det spelar ingen roll, för det här är Europaparlamentet. Europaparlamentet skriver alltid om vad kommissionen än kommer med förslag, så blir det någonting annat som kommer ut i slutändan. Så att vi har en jättestor chans nästa mandatperiod att dels göra fildelningen fri och slippa kriminalisera alla unga, dels skapa en inre marknad även för digitala tjänster. Och det tror jag kan vara jättebra för ekonomin. Tack säger vi till dig där. Nästa talare på denna. Jag tror att vi står inför en fantastisk möjlighet genom det som kallas lite grann som ett konstigt ord, den digitala ekonomin. Jag tror att om Europeiska unionen går i täten när det gäller att utveckla internet och bredband, skapa en gemensam telekommarknad, se till att vi skapar en gemensam rättighetslagstiftning, se till att man kan handla på nätet, så kan vi lyfta den europeiska ekonomin på två olika sätt. Dels genom att vi gör att den inre marknaden blir verklighet trots alla gamla gränser. Dels att vi ser till att vi lyfter den till att vara den mest konkurrenskraftiga och moderna ekonomin. Och det ger jobb. På samma sätt som alla de olika företag som Christian nämnde innan och många andra ger fler jobb, så skulle jag vilja att morgondagens Googles och Yahoos och dagens Spotify och många andra och gårdagens och dagens och morgondagens Ericsson och Nokia växer fram här. Men också för att jag lyfter dem allting annat. Christian Engström från Piratpartiet, varsågod. Tack. Jag blir väldigt glad när jag hör Gunnar Hökmark prata om den nya ekonomin. Det blir en ny ekonomi. Du är inte den enda. Om man inte visste bättre så skulle man ju kunna tro att du också är piratpartist. Och du är jättevälkommen att rösta på oss om det är så. Du stannar i gröna gruppen. Men nu är det ju så. Vi vet ju bättre. Det du säger om att framtiden för jobben, sysselsättningen och ekonomin ligger till stor del i den digitala ekonomin. För det är det som är det nya fantastiska. Du har alldeles rätt. Problemet är att Moderaterna står ju inte för den politiken. Inte ens du står för den politiken. Nätneutralitet, som är det jag pratade om. Att Telia inte ska få liksom välja ut vilka som är vinnarna på marknaden, ge dem gräddfil och låta alla andra nöja sig med andra klassens. Du är mot nätneutraliteten, Piratpartiet är för. Och när det gäller fildelningen, ja visst, det du säger är rätt, men alltså, det finns ju inte någon människa i Sverige som tror på att Moderaterna skulle stå för fri fildelning. Men ni har haft regeringsmakten i två perioder och det är inte så att det har blivit liksom bättre för fildelare på något vis. Tvärtom så har det varit skärpningar på alla fronter som ni har kunnat skärpa nationellt. Och ni representerar nej till fildelning, nej till det nya, även i EU-parlamentet. Så att, ja visst, det du säger är rätt, men tyvärr så är inte det Moderaternas politik. Men du är jättevälkommen att rösta på Piratpartiet i EU-valet om du vill. Det skulle jag uppmana dig till.